Jag vet ju att jag var otroligt blyg. Alltså jag vågade ju inte stå upp. Alltså jag var så osäker för att jag hade varit med om en del grejer. Och det gjorde liksom att jag vågade inte lita på mig själv. Jag visste liksom inte om jag säger fel, kommer inte den prata med mig då? Eller om jag säger det där, kommer jag framstå som en jätteidiot då? Och jag önskar väl att jag hade haft lite bättre självförtroende. Skolan var så jobbig för mig, alltså det förstörde väldigt mycket. Och sen vet jag att när jag gick i årskurs 6, var jag 13 år då, så var jag ute mitt på dagen med en kompis och varit överfallen av två andra tjejer, och det satte sina spår också. Och jag tänkte väl liksom ont om alla, liksom att alla kunde hoppa på mig typ så. Så jag gick ju hos kurator och pratade flera gånger i veckan för att greja det. Men även liksom när jag gick i låg- och mellanstadiet så var jag ju liksom mobbad. Dels för att jag har blivit biten av en hund på läppen, och min läpp ser inte ut som alla andras, men vi alla är ju inte lika. Och jag har väl inte varit den här trådsmala tjejen när jag var liten. Jag började väl gå upp i vikt och jag var lite större än de andra. Jag hatade att gå på gymban. Jag älskade inte mig själv. Jag tyckte att jag var ju, hur kan jag se ut så här när de andra ser jättebra ut? Så det är väl någonting jag kämpar med fortfarande, för att det är någonting som spökar i hjärnan och jag försöker få bort och hantera. Men idag är man ändå, jag är 21 och ja, man ska ju älska, alltså, alla är ju olika, det är vi ju. Det var väl inte, jag har väl inte så jätte, alltså, glada miner från skolan på det sättet. Och man vågar inte prata om det heller. Och det är det som jag önskar att man en dag kanske kan göra. Och just att skolorna kanske är lite mer uppmärksamma på hur mår den tjejen eller killen egentligen. För att jag tror att det är ibland många barn som är kanske inte lyckliga. Och jag måste ju tacka liksom att jag kom till en jättebra skola när jag började i sjuan, som verkligen tog tag i problemet. För att jag vet inte hur min värld hade sett ut idag om inte jag hade fått hjälp och fått prata med honom. För att jag kunde helt plötsligt känna, jag kan inte gå i korridoren. Så då gick jag och jag kunde sitta i skogen en hel dag, för att jag hade inte mage till att gå till klassen. För att jag kanske var 5 minuter försenad, för då skulle alla kolla på mig när jag öppnade dörren i klassrummet. Och bara en sån sak. Och då skippade jag en hel skoldag i slutet av 8:an och i 9:an. Det var först då jag började trivas i skolan ordentligt och kanske började ta skoljobbet på allvar. Men det var ju då jag också hade börjat med rally och varit här. Du måste greja skolan om du ska få åka rally. Rakt upp där är det. Backa in här då. Ja. Kolla där, Jonna. Fel håll! Om du svänger lite, du svänger vänster nu och kör fram lite, så du kommer så nära, vad heter det, databandet. Bra! Var var du i Uppsala, Jonna? Mm. När vi lyfte in servicebilen med vår domkraft. Domkraften.